Släkten Askan har haft en dominerande ställning i Eksjö. Släktens ursprung låg i byn Ask i Östergötland och det var några av bröderna som tog sin namn efter sin hemby. Till Eksjö kom Per Georg Askan 1760 som rektor för Trivialskolan. Här i graven vilar hans sonson, garvaren Leo Felix Askan, som startade ett garveri på det ställe där nu Museigården ligger. Där tillverkades läder för olika ändamål i nästan 100 år, fram till 1928. Det var 1835, några år efter att Leo Felix gift sig med Fredrika Holmström, dotter till en annan av stadens galvare, som det unga paret köpte gården på Norra Storgatan av stadens apotekare J.A. Stark. Leo Felix Askan var också bland annat rådman och riksdagsman i borgaståndet för Eksjö Vimmerby vid riksdagen 1862-63, och var då bland annat ledamot i det förstärkta stadsutskottet. Familjen tillhörde stadens grädda, och det hölls hövdådliga bjudningar i hemmet. Leo Felix Askan led av reumatism, och historien har att berätta att han hade för bearbeta sina ben med en borste. Så kom det sig att han vid ett tillfälle kom att använda en borste som var styvare än vanligt och kom därvid att tillfoga sig en lindrig skråma på ena benet. Denna obetydliga skråma ledde till blodförgiftning.